Södergran-dikt som jag tonsatt. Alltså bara hitta på melodi utan att jag skrivit några noter. Silver skira månskens kväll, nattens blåa bölja, glittervågor utan tal på varandra följa, skuggor falla över vägen, strandens buskar gråta sakta, svarta jättar strandens silver vakta, sömn och dröm. Månen glider över havet, vit och öm. Och sen har jag gjort en dikt om vintermörkret. Sol, vart har du tagit vägen? Jag saknar dig så. Du har hittat nya lägen där uppe i det blå. 6 månader ska jag stå ut, i mörkret med sitt huvud gå. Har du någon lösning på lut, hur jag ska få mitt solsken ändå? Titta in i en lampa en timme, vara ute klockan 1. Att ge bara ett svagt minne av solen lysande på sommarsätt. Sommarsätt. Och så kommer, eller var det en? Så kommer här en dikt om dödad utan att ha fått ett namn. Hur skapades mitt jag i vatten? Vem drog en linje? En linje som blev min ryggrad. Nu var jag. Min hud kände vattnets plask. Jag längtade efter skogens suck. Min hud kände vattnets kluck. Mina armar gjorde ett plask. Jag längtade att gripa tag om grenen på en ask. Med en ring vill jag rita runt mitt framtida bo. Då griper mig en klo. Någon drar mig ur mitt vattenhus. Jag kammas bort som en lus. Borta är ljudet av moders hjärtslag. Jag är ute i en iskall dag. Någon lägger mig på en filt. Jag griper efter andan vilt. Mina lungor räcker inte till. Snart står mitt hjärta still. Min ande far upp till rummets tak. Sköterskan behandlar min kropp som en sak. Hon trycker på hinkspedal. Nu är det slut på mina kval.